Tja tja på, välkomna ska vi vara en helt ny video. Idag som ni ser på titeln så har vi Di Maria Player Review. Så vi har fått Di Maria SPC, vi fick honom igår. Och han har en fett bra SPC och den är ganska billig. Så jag tänkte att vi gör en player review på honom, se om det är värt att göra honom för er som har tänkt att göra honom. Och eller bara för er som vill ha en video helt enkelt. Och dagen är den 8 december, vilket betyder det 8:e dagen av julkalendern. Men på söndagar kommer det inte att vara någon bokstav eftersom att ordet är 20 bokstäver långt. Så att jag kan inte, eller ordet eller orden, jag kommer inte ge er en bokstav idag för det blir ingen bokstav idag. Men det blir en till bokstav imorgon, kom tillbaka imorgon så kommer det en ny video. I alla fall så kommer det en ny bokstav. I alla fall hoppa rakt in i videon så ska ni få se player reviewn med Di Maria. Okej, boys and girls, shout out till my man Carl Ritz. Okej, det här är hans konto. Han har gjort Di Maria SPC och han lät mig gå in på hans konto och testa Di Maria helt enkelt för videons skull. Det var han vi packade Esebio åt, så att vi har packat den här Esebion på hans konto. Ni som inte har sett den videon finns också ute på kanalen. I alla fall, här är laget vi kommer köra med. Vi har Di Maria som vänster ytter. Jag tror Di Maria SPC kostar 120k. Så att vi ska se ifall det är värt coinsen. Efter packs, jag tror man får 3 packs eller 2 packs något sånt. Och efter packs, när vi upprättar hans packs på detta kontot i en annan video som kommer ut imorgon. Vi fick faktiskt tillbaka typ 90k utav packsen. Så att här gör honom typ för ingenting. Så i alla fall, tyvärr så har han 2 star weak foot. Det är det som är hans dåliga sidor av det här kortet. Och så har han inte de bästa avsluten. Så vi har ett högt kort på honom för att boosta upp avsluten lite. Och 61 styrka. Men vi har en 5 plus i boost i styrkan. Och 5 plus i boost i avsluten. Så jag kommer spela det här kortet som en höger cam i 4-2-3-1. Och vi har Di Maria på höger cam. Så att jag vill ha hans vänsterfot som finesskott och sånt. Så vi får se hur det går. Vi har Martinez up top. Vi har Eusebio som cam. Garincha som vänster cam. Guardiola, Paulinho, Walker och Tejes. Så har vi Ferdinand och Gomez. Sen tänker jag att vi har balanserat på honom. Stanna i svar. Okej. I alla fall. Boys and girls. Vi har nya Ter Stegen i mål. Vi har Rio Ferdinand, vi har Gomez och Tejes röd. Så vi har ändå ett ganska bra lag. Så vi ska försöka ge bollen så mycket som möjligt till Di Maria så han får toucha bollen. Och se ifall han är bra att ha till det här laget helt enkelt. Så i alla fall, om ni är nya på kanalen, glöm inte att droppa en sub. Och om ni inte redan likat den här videon, likea den jättegärna. Så vet jag att ni tycker om player reviews. Så i alla fall, vi hoppar rakt in i första matchen. Vi har Real Madrid kitsen och han har det här kittet. Vi får se hur det går helt enkelt. Och yes, vi kör. Första laget vi möter har Lewandowski röd. Han har Tolisso, Champions League, Kanté, Son, Nedved, Varane, Lenglet, Di Maria. Det är ändå ett bra lag. Vi ska gå in i matchen och se hur det går. Och vi ska försöka vinna den här matchen. Så let's go. Nu har vi Di Maria. Di Marias första touch. Fin passning av Di Maria. Wow. Okej, vad fan håller jag på med? Oh! Oh! Okej, jag har ingen aning vad som händer här. Vi får i alla fall 1-0. Martinez, okej. Se Di Maria skott. Åh, Di Maria baby. Damn Di Maria, okej. Hey, wow. Okej, hans skott boys, de är fina. Hans finesskott är fan fina. Se igen. Åh, oh, Di Maria baby. Oh my god, Sebio. Oh my god, stolpen Di Maria returmål. Di Marias högerfot den här gången. Vi har en rage quit. Jag tror vi har en rage quit. GG. Okej, jag byter Jalkitsen. Och så fixar jag en ny arena på grund av kvaliteten. Jag är inte säker, jag vet att jag riskerar kvaliteten för videons skull. I alla fall, nästa lag. Insigne, Alan, Sissoko, Lucas. Vi har Dembele igen, Filippa Andersson. Det är decent lag faktiskt. Det är inte ett dåligt lag, det är decent lag. Wow. Åh, oh, Di Maria. Let's go Di Maria, gå. Kör. Di Maria första stolpen. 1-0, let's go. Jag gillar det här Di Maria kortet. Jag är bara rädd att hans höger... Jag är rädd att skjuta med hans höger fot. För att hans höger fot
Ekatastrofal. Okej, han har ingen högerfot. Han har bara en vänsterfot. Okej. Så boys and girls, vi har 1-0. Di Maria första stolpen med ytterfoten. Vi tar den. Let's go. Trying to move people around in the middle by going to a short corner. Alex Telles. Eusebio. Eusebio boys. Fan vad bra han är. Shit, hans små statcher är helt sjuka. Det är första gången jag kör med Eusebio förresten. Damn, wow. Okej. Okay. Jag har en rage quit. GG. Okej, nästa match boys and girls. Vi har ett La Liga-lag. Det här är intressant. Griezmann, Vinicius Junior, Modric. Vi har Bale, Saul, Ramos, Piqué. En bra backlinje. Riktigt, riktigt bra backlinje. Vi får se hur detta går. Försöker vinna över den här killen också, men let's go. No way. Åh, herregud. FIFA 19. Det här är FIFA 19 2.0. Det är helt sjukt. Di Maria! Hur missar han det där? Eller hur räddar han det där är frågan. Var det missa? Nej, what? Det är fett bra avslut, men god damn, Oblak. Di Maria. Oh my god. Eusebio. Det är Eusebio. Eusebio funkar. Eusebio fixar det. Vadå funkar han? Vad snackar du om? Let's go Eusebio. Okej, vi testar Di Maria lite som Cam. Får se hur han är som Cam. Och bara för att vi måste få ut Martinez. Di Maria, let's go! Vilket mål! Hans avslut är, alltså, hans finesskott menar jag. Di Marias finesskott är riktigt, riktigt fina. De är fina. Med vänsterfoten. Okej, okay, de är fina. Va? Gris, är det där Grismas högerfot? Framför två mittbackar. Herregud, kick off. Di Maria. Di Maria! Let's go Di Maria med returen. Jag gillar inte att jag missade läget med Eusebio, men bra Di Maria är där i alla fall. GG boys, där har vi matchen. Vi var med 3-2. Jag kommer köra en sista match. Får vi se hur det går, okej? Okay? För jag vill ha sista matchen med Di Maria. Och jag gillar Di Maria hittills. Han gjorde 2 mål den här matchen med. Så let's go. Okej, efter 3 matcher har Di Maria gjort 5 mål, 0 assist. Okej, vi fortsätter. Okej, vår nästa motståndare har också Di Maria. Han har Ben Yedder, Gaye, David Villa, Fekir. Okej, han har jättebra backlinje också. Vi får se hur detta går, boys. Gå Martinez. Let's go! Fin passning av Di Maria faktiskt. Fin passning, jag förväntar mig inte den. För att han var fel vänd och passade den mot andra hållet. Så vi tar den. Fint avstånd av Sebi också, what? What? Okej, okay, hans Di Maria boys. Hans Di Maria är fan bra på det här spelet alltså. Wow, Di Marias frispark. Eusebio, let's go. 2-1 boys. Fint Eusebio. Fint avslut. Jag har en känsla att den här killen kommer att kick off mål. Wow, Di Maria. Fucking hell. Han bara skjuter och den går in, den jävla Di Maria. Garincha baby. Fan vilket mål. Wow vilket avslut också. Let's go. Vackert. Testa, vi kör Neymar som kan igen. Neymar, Di Maria menar jag, varför säger Neymar? Vilket mål!
Di Maria! Vi lägger honom som cam igen, han kommer och sätter dit den. Lyssna, så länge du får ett bra läge med Di Maria och han sätter dem alltså, så länge du har dem på hans vänster fot. Boom, ytterfoten också, let's go. Fan vad nice Di Maria. Di Maria, ni ser det här Di Maria-kortet. Jag tror fan jag måste göra något på mitt konto alltså. Ni ser. Det går inte att fejka det här. Det är wow. Han är 3 mål mot mig. Och jag har inte kunnat stoppa någon av dem. Jag har inte kunnat göra någonting åt saken för att stoppa de där målen. Sebio, let's go. Kolla Neymar, eller Di Maria. Varför säger Neymar hela tiden till honom? Inte Di Maria igen. Kolla hur bra Di Maria är. Oh my god. Oh my god, Di Maria. Boys and girls, där har vi sista matchen för den här videon och ni ser Di Maria, alltså wow. Vilket kort, vilket jävla kort. Han får ett mål den här matchen. För honom så fick Di Maria 3 mål. Så Di Maria kan ni även köra som striker, som cam, som högerytter, som vänsterytter. Ni kan köra honom på alla positioner. Men i alla fall, boys and girls, vi kör 4 matcher med Di Maria. 6 mål, 1 assist. Ändå jävligt bra. Och ni såg hur bra han var för min motståndare till och med. Så yes, hade jag 120k, är det värt för Di Maria för mig? Jag tycker jag kommer förmodligen gå in och göra honom på mitt konto. Ändå om jag inte kommer använda honom som starter. Han kan vara en riktigt, riktigt bra supersub. Så att Di Maria kommer jag göra på mitt konto förmodligen. Så yes. I alla fall, tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att subba på kanalen om du är ny och likea den här videon om ni tyckte om den. Shoutout igen till my man Carl Reed som låter mig gå in på hans konto och göra den här player reviewen. I alla fall, ni får det så bra. Ses vi igen imorgon. Ha det! So you say Palestina, get free from the Nina. Via Palestina from the Nina. För alla de som dör där jag ber en doa. Jag vet ni har det tufft, fucked up i dunja. Så är jag ber en bön, fria Palestina.